Då ska jag räkna ut standardavvikelsen för hand här. Så nu blir det åka av. Nu ska vi räkna. Så Jag skriver standardavvikelsen är lika med en kvadratroten ur. Och så blir det ett gigantiskt och Så ser om vi ryms här borta innan det tar slut. Och så sen här då så ska jag ta antalet mätvärden delat med... Eh, förlåt, antalet mätvärden minus ett. Och här har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så jag får 7. 7 minus 1. Och formen för standardavvikelsen den finns i boken. Och det man gör här det är att man tar sina mätvärden. Och så sen så drar man bort medelvärdet. Och så upphöjer man det till 2. Så alltså avståndet mellan mätvärdet och medelvärdet i kvadrat. Så nu ska vi se vad vi får. Jag får här då 80 minus 86 i kvadrat. Sen är det plus nästa mätvärde 125 minus 86 i kvadrat. Plus nästa mätvärde 68. 68 minus 86 i kvadrat. Plus 104. 1,04 minus 86 i kvadrat. Plus 70 minus 86 i kvadrat. Och nu flyttar jag mig lite grann ditåt. Så jag får lite mer plats. För jag vet att det här tar lite utrymme här, första steget. Plus vi hade tagit 70, då blev det 60 minus 86. I kvadrat plus 95 minus 86 i kvadrat. Och sen ska vi ta, kvadrat, oj, sen ska vi ta kvadratroten ur allt det där. Sådär. Så. Ett smidigt litet tal här. Så det här blir kvadratroten ur 7 minus 1. Det är 6. Och så sen får vi räkna det här då. Börja med parentes 80 minus 86 I kvadrat, det är första Plus parentes 125 minus 86 i kvadrat Plus 68 minus 86 I kvadrat du Måste glömde jag en parentes där Det gäller att Få med allt här för annars blir det här galet fel Plus och så sen har jag 104. 104 minus 86 i kvadrat. Då har vi gjort de här. Sen tar jag 70. Så det är plus. Och så blir det 70 minus 86 i kvadrat. Plus parentes 60 minus 86. Slut parentes i kvadrat. Plus 95 minus 86 inom parentes i kvadrat. Och här är det otroligt lätt att någonting blir fel. Och så trycker jag lika med här. Då blir det 3218. Så. Och så sen så räknar jag vad det där blir. 3 218 genom 6. Sådär. Det blev inte så mycket bättre. Då kan vi lika gärna ta kvadratroten och göra klart hela beräkningen på en gång. Så då blir det ungefär lika med istället. Och så sen tar jag kvadratroten ur alltihop det där. 3218 genom 6. Sådär. Exekut. Och då får jag det till ungefär 23,16. Så jag skriver det som ungefär här då, 23. Och vad blir det här för enhet? Jo, det blir mikrogram per kubikmeter. Om jag avrundar det till hela mikrogram. Så där har vi svaret på standardavvikelsen. Och standardavvikelsen den kan man ju räkna för hand om det är ett fåtal. Mätvärden då, det är inga problem. Det tar bara lite tid och det är lätt att göra fel. Men när man får väldigt många mätvärden så använder man räknedosan. Och jag ska kontrollera med ett statistikprogram eller räknaren att det verkligen blir det här. Och jag gör en parentes här och skriver 23,158871 59 bara för min kontroll. Sådär. Så då ska jag ta och stoppa in det här i räknaren och då tänker jag att jag stannar av här och så spelar jag in en ny film där jag visar kontrollen med hjälp av räknedosan. Så välj nästa film i spellistan så är jag tillbaks.